No fucking way. Jag ser den inte. Oh, what the? Där är den. Damn. Oh fuck. Oh my god. Oh my god. Fucking idiot. Tjena. Ja? You stole a turret right there. Aha, okay. Oh my god. Say hello to my little friend. Oh nej, dog lite igen. Vad är det för det? Vi ska köpa 4. Va? 4 är för mycket. Jag tror att det är en mål som har satt mig. Om jag ställer mig så här, säg öret. Jag tror att Walkie borde slösat på mig. Okej, okay. Jag håller med. Han walk in den mot tak. Sitter du fast? Eller kan jag tratta som sticker ut? Vad fuck händer? What the fuck? Jag skulle inte ha använt påskapennorna. Det är jättefint. Yeah. Du står inte där. Lever Erik fortfarande eller? Nej. No, ain't no way, bro. Ain't no fucking way. Oh! Nej, men!